Och vi gör så att vi tar oss an och ser hur det har sett ut när Rögle alltså säkrar SHL-kontraktet. Ja, vilken dramatik det blev, och laget hyllas just nu på isen av de tidigare supporterna såklart. De har ett starkt följe i Rögle också och har en stark publik också, som vi ser Karlskoga här också, som hyllade sitt lag med stående ovationer. Det var vackert att se, tycker jag, från båda håll gäller supporterskarorna. Vi kollar till och har allt på höjdpunkterna här från den här matchen. Målen kommer till er och vi spelade ju nästan två hela förlängningsperioder. Men här i början på matchen, med 5:55 in, så hittar han rätt då, Hedberg. Ja, han står på rätt ställe. På rätt ställe, ja. Lavois sökte Kalle Persson där inne. Men den där pucken går i mål via målvakten Lindbäck. Ja, lite slumpmål, men han lägger in pucken och det studsar och far. Han går in mellan benen på Lindbäck. Slump eller inte, ja, det är kyla och säkerhet här från Granjak. 2-1 i röd. Prickskjuter upp i krysset. Skymt krusker i det läget. Ett liknande läge senare i matchen också, Granjak. Här sätter ju David Åslin bra fart. Och så det här målet gillar vi på något sätt, för det bara säger pack. Ja, här står det 3-1, alltså ett gyllene läge för Rögle. Sebastian Kolberg var det som satte dit i det skottet. Sen kommer Julius Persson och kliver in i handlingen. Det är ju minst lika snyggt det här målet. Anfallet är också bra. Ja, anfallet är kanonbra. Hela vägen med hårda bestämda pass och ett kliniskt avslut. Kolla klockan. När Blidstrand tappar pucken på blå, så är det öppen kasse för Daniel Sylvander. Jag säger det igen. Jag trodde de flesta att det var klart. Ja, men så var det. Så var det. Men inte de här grabbarna i blått. De går hela vägen och börjar då med det här fina målet där matchen blir framspelad av Julius Persson och Carl Persson. Klockan var 17:59 när reduceringsmålet kom här till 3-4. Och sen plussar vi med några sekunder ytterligare och hamnar på 19:43. När Theodor Lennström sätter dit 4-4 och skapar en förlängning. Fint framspelad av Eidsel. Och här då så är vi i slutfasen av den här andra förlängningen när Felix Schütz sätter dit den där fripassningen av Connolly. Och avgörandet alltså, och segern till Ängelholmsgänget. Mm.